Trilla inte ner på trappan. Hej! Hej! Hej Malou! Hej Jan! Om du visste vad han har saknat dig. Älsklingen. Ja, hej snäll. Fick du mammas mössa nu? Ja. Jag inte gå henne. Nej, inte idag. Nej. Ja, men pappa har mössan. Skyller inte på mig, älskling. Som jag har saknat dig. Jag som räknar med att han skulle bli riktigt galen. Ja. Precis som förra gången. Ja. Säg någonting, Baloo då. Pratar du inte idag? Va? Pratar du inte idag? Ja, lite arg på mig. Ja. Ja, vad har du varit sig? Nu kommer det. Mamma kommit. Han har inte kommit hem. Hej! Hej! Ja. Hej Baloo, hej. Hej! Hej. Hej på dig, lilla gumman. Han kommer alltid och lägger sig hos mig varje dag. Lille Baloo. Är det gott att vara hemma i snön nu? Ja, skönt att vara hemma. Så här väder har det varit hela tiden. Jaha. Ja, det Första har veckan var det 10 grader kallt och 12 grader kallt. Ja. Sen har det varit snö och tö och snö och tö och skit hela tiden. Ja, har du. Konstiga är det. Fan var det kommer ifrån. Det kommer uppifrån. Hej tjockis. När var du hemma i lägenheten? Ja, 12, 12:15. Ja, så pass. Har du tagit det Du lugnt? lägger inte in detta med ljud, va?